Och då är vi vid punkt 6. Och det är då svar på ett medborgarförslag att man ska bygga en särskild gång- och cykelväg ut efter Stockholmsvägen. Och det har inkommit den 8/3/2019 från Björn och Ture Gidén som behandlar behovet av gång- och cykelväg ut efter Stockholmsvägen på sträckan från kyrkan till Herrljungavägen. Den aktuella sträckan är 970 meter lång, går längs Stockholmsvägen som Trafikverket är huvudman för. Förslaget är att kommunen tar upp en förhandling med Trafikverket om att projektet E20s ombyggnad utökas till att även omfatta denna gång- och cykelväg och åtgärdande av hållplatser längs sträckan. Och kommunen har redan innan medborgarförslaget lämnats in diskuterat anslutande gång- och cykelvägar med koppling till ombyggnad av trafikplatser för E20. Och den aktuella sträckan har funnits med i dessa diskussioner och förslaget har inte jämställdhetsanalyserats och bedöms inte påverka män och kvinnor olika. Eftersom förslag rör förhandling med Trafikverket har inga ekonomiska konsekvenser utretts. Och det här har behandlats i kommunstyrelsen och kommunstyrelsen föreslår fullmäktige beslutet att medborgarförslaget anses besvarat. Kan vi med det anse för ärendet vara föredraget? Svaret är ja, och är det så att förslagställarna finns i lokalen så har ni också yttranderätt i det här ärendet. Så jag lämnar det med ordet fritt. Ingen önskar ordet, är vi redo att gå till beslut? Och då har vi bara ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsen. Kan vi besluta enligt med kommunstyrelsens förslag? Svaret är ja. Och då har vi Daniel Dahlén på plats också. Vi sätter dit en bock där. Får ni ta det? Och gå vidare till punkten 7 som också är ett medborgarförslag angående Marknadsgatan. Och det har kommit in ett medborgarförslag från Leonard Mattsson den 26/2/19. Och innebär att olika trafiklösningar för att förbättra trafiksäkerheten för gångtrafikanter. Förslagställaren själv förordar ett alternativ som innebär gång- och cykelbana längs Marknadsgatan och förbättrad korsning för Allégatan. Det är viktigt för kommunen att planering av gång- och cykelvägnätet sker i sammanhållet och att varje enskild sträcka bör ses i en helhet. Detta eftersom kommunens resurser är begränsade och varje sträcka då automatiskt konkurrerar med tidigare identifierade sträckningar. Kommunen planerar och prioriterar gång- och cykelvägar i gång- och cykelplan som antas av fullmäktige. Revideringen påbörjar med en tydligare prioritering av gång- och cykelvägar som målsättning. Arbetet syftar till att tydliggöra kommunens prioritering av gång- och cykelvägar både för planeringen av kommunens egna resurser men även för prioriteringsönskemål för Trafikverkets och andra intressenters resurser. Den aktuella sträckan här är 65 meter eller 250 meter beroende på sträckan förläggs hela Marknadsgatan eller ej. Kommunen är väghållare här och om hela sträckan används binder den ihop befintliga gång- och cykelstråk. Hela sträckan kostnadsberäknas till 1,2 miljoner baserat på schablonkostnader. Sen har man mätt upp årsdygnstrafiken här. Senast 2007 på Centrumgatan med 3450 trafikhändelser per dygn, varav 15% är tyngre fordon. Och medelhastigheten är mätt 2019 på Centrumgatan var då något över gällande hastighetsgräns. Och detta har också kommunstyrelsen hanterat och där föreslår man att medborgarförslaget beaktas i revidering av kommande gång- och cykel. Plan och därmed anser man att medborgarförslaget ska vara besvarat. Kan vi anse att det här i och med detta är föredraget? Svaret är ja och jag lämnar ordet fritt och även här har förslagställaren möjlighet. Det finns på plats, jag har inte sett Leonard där men ordet är fritt. Ingen önskar ordet, är vi även här då redo att gå till beslut? Svaret är ja och då har vi bara ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsen. Kan vi besluta enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut? Svaret ja. Och då är vi framme vid ärende 8. Framtida drift av Tånga-anläggningen. Och som ni kommer ihåg, det var väl juni månad, så hade vi detta ärendet
upp på vår föredragslista. Vi tog ur det i och med att det inte var något avtal tecknat. Vi väntade på ett fullvärdigt avtal mellan våra kommun och köparen då, Vårgårda IK. Det har kommit tillbaka nu. Det är faktiskt så att det fortfarande inte är ett komplett avtal framme. Fast det har funnits tankar och påtryckningar kan vi säga att vi bör ta det här i alla fall, och därför har vi släppt upp det här ärendet då. Det kan man säga, det blir mer som en avsiktsförklaring utav det här ärendet, för det är ganska snart, enligt de uppgifter jag har fått, ett avtal på gång. Så att det är en liten ingress till varför det har kommit idag, trots att vi inte har ett komplett avtal. Men om vi då sammanfattar det här ärendet när det gäller framtida drift av Tånga, så har ju då kommunstyrelsen beslutat i 19 december allmänna utskottet till arbetsgrupp att under första kvartalet 2019 utreda alternativ för Tångaanläggningens framtida drift. Och det fanns fem olika förslag då där, och de är uppräknade här. Och det var då upphandling av ny entreprenör för hela området, försäljning av hela området, eller som tredje alternativ försäljning av del av området till Tånga fritid AB, och ett alternativ att fortsätta i drift i kommunal regi eller gemensamt bolag med de som idag är eller äger delar av det, Tånga Hallen AB och Tånga fritid AB. Och de här presenterades olika alternativ, och de finns ju som bilaga också. Och arbetsgruppen fastnade då för alternativ 3. Här, och sen fanns det några andra alternativ, men det är ju det som det gäller idag, att man ska försälja del av området. Och i sammanträdet den 24 april beslutade kommunstyrelsen att ge förvaltningen uppdraget att arbeta vidare med möjligheten av en försäljning av den östra delen av Tånga-anläggningen till Tånga fritid AB, alltså alternativ 3 som jag sa. Och det har skett, och arbetsgruppen gav mandat här. Vi behöver inte gå så in i siffror hela vägen här. Och det kom fram en förhandling och det blev ett förslag till beslut, och då är det så att kommunstyrelsen säger nu då att den där delen av fastigheten Tånga 242, den säljs till Tångahallen AB för 3,7 miljoner, och kommunfullmäktige ger då i uppdrag att verkställa arbetet här då idag med att fastighetsrening för den aktuella fastigheten sker, och att verkställa upphandling av entreprenör för drift av den del som fastigheten som inte omfattas av försäljningen, och att återkomma nu till fullmäktige med förslag på ett köpavtal. Så långt är vi idag som förslag till beslut. Och jag frågar då om vi med detta kan anse att ärendet är föredraget. Det var det, ja. Svaret ja. Jag lämnar ordet fritt. Bengt Hilmersson, Centerpartiet, kommunstyrelsens ordförande. Varsågod. Ja, herr ordförande, vi tar ett lite udda beslut. Vi brukar inte ta beslut förrän avtalet är på plats i vanliga fall, men här önskar man en tydlig avsiktsförklaring från kommunfullmäktige att vi har avsikten att stå för försäljningen, och önskar det helt enkelt, för man vill börja bygga padelhallen och man vill vara säker på att vi är överens, vi tänker gå vidare. Och då vill man ha detta konfirmerat av fullmäktige. Så det är orsaken till att det här ärendet kommer upp. Det är lite oklart några saker i handlingen då som inte blir riktigt tydligt, eftersom vi när vi började med det här inte visste om det är Tånga fritid eller Tångahallen AB som köper eller så. Men Tångahallen AB är det som köper utav oss och köper marken under Tångahallen. För en liten förklaring kanske, alltså det kommer dras en gräns precis i den, ja nu var det vi i Vårgården nu, men om du kommer från armaturen hållet så dras det en gräns precis där Tångahallen börjar, och Tångahallen AB köper marken som fortsätter bort mot skjutbanan.
Så beslutet idag är alltså en avsiktsförklaring och snart ska det komma upp ett avtal, men det är väldigt mycket ledningar i marken, det krävs servitut och så vidare. Och det är det som gör att avtalet dröjer. Och man vill också ha den här avsiktsförklaringen klar från förvaltningens sida för att de ska kunna börja med upphandlingen av campingen, för den behåller vi. Och då behöver den hinna upphandlas inför nästa år. Vem som lägger bästa anbud, det får vi se. Jag har en gissning om vem det kan bli, men det vet vi inte. Det vet man ju aldrig ifrån början. Det finns också en ytterligare otydlighet och det gäller de 400 000 renovering. Och där gäller överenskommelsen att det handlar om 400 000 kronor. Inte exakt vad som ska renoveras eller någonting sånt, utan det handlar om pengasumman just. Från början var priset på den här marken, det erbjudande vi fick var 3,5 miljoner. Och sen så tog jag upp frågan om den här renoveringen, vem skulle stå för den? Och då blev överenskommelsen att vi tar hälften var. Och då blev priset 3,7 miljoner. Så man kan säga att kommunen står för 200 000 och Tångahallen AB står för 200 000 av de 400 000 som är sagt. Ja, jag tror det var de saker jag ville ha fram. Alltså, vi säljer till Tångahallen AB. Det är en avsiktsförklaring. Man vill ha konfirmerat utav kommunfullmäktige att vi verkligen tänker sälja. Tack så mycket. Någon ytterligare som önskar ordet? Det verkar inte så. Är då fullmäktige redo att gå till beslut? Svaret är ja. Och det föreligger endast ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens. Kan vi besluta då i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja. Svaret är ja. Och så kommer vi till punkten 9 då. Begäran om investeringsmedel för ishallen. Och då har vi som sammanfattning här att under sommaren har en större ammoniaklackage uppstått i ishallen. Det har efter felsökning visat sig att en teknisk utrustning är trasig och måste bytas ut. Utbyte medför även tillkommande arbete i den tekniska utrustningen, vilket innebär att den beräknade kostnaden för material och arbete uppgår till 1,2 miljoner kronor. Genomförs detta utbyte kommer det att innebära att kommunen får en modernare anläggning då saltlösning ersätts av ammoniak. Ishallens utbyte av teknisk utrustning ligger ej med i planerade åtgärder för år 2019, vilket innebär att investeringsbudgeten behöver ökas med 1,2 miljoner kronor för innevarande år. Det gäller tekniska installationer. Ishallen kommer i och med utrustning som är trasig inte ha möjlighet att öppna som planerat för september. Som planerat den 1 september. Tas beslut om att tillföra medel ska arbetet kunna starta upp omedelbart. Och här har då kommunstyrelsen föreslagit fullmäktige att vi beslutar att investeringsbudget revideras så att 1,2 miljoner kronor tillförs för utbyte av teknisk utrustning i ishallen. Och innan jag lämnar ordet fritt, så som ni alla känner till, så kändes det så här när vi fick det här. Det är någonting som kommunen äger som har gått sönder, som vi inte kommer undan. Det måste vi göra. Och då tog jag mig faktiskt friheten och pratade dels med våran kommunledning. Jag pratade med kommunens sakkunnige revisor och så ringde jag runt till alla gruppledare. Och så mitt förslag var att vi ger klartecken att köra igång detta för att spara tid, att få igång is snabbare. Så att det var också ett beslut som kanske låg lite utanför de gängse ramarna, men det var en sån, enligt jag som jag ser det, en sån självklarhet att har vi en teknisk utrustning så är vi också tvungna att se till så den fungerar. Men idag är det då så att säga det formella beslutet att vi avsätter de här pengarna som i investering för den här kostnaden som det blev. Med det så lämnar jag ordet fritt. Bengt Hilmersson, Centerpartiet. Varsågod. Tack
för ordet, herr ordförande. Ja, som ni har läst i Alingsås tidning på den tiden den kom ut i papper, så har ju Arne tagit ett ordförandebeslut här med stöd i både revisorer och i gruppledare. Och sen har kommunstyrelsen då tagit beredningsbeslutet och nu är det det riktiga beslutet som ska tas här. Jag tycker det är jättebra. Det här är, det är viktigt för våra elever att ha viss tillgång och det är viktigt för många som använder hallen att vi så fort som möjligt kommer igång med det här arbetet som ändå skulle göras. Så att jag vill tacka för det initiativet. Det kunde liksom bara fullmäktiges ordförande ta i det här fallet, för det är fullmäktige som har pengarna. Där jag måste hålla mig till budget. Och det är fullmäktige som bestämmer vilken budget jag har att jobba med, jag och Tony. Så att det blev, jag tycker det var jättebra det här. Och arbetet är redan igång. Så att det här blir mera bara formaliga beslut. Men jag hoppas att fullmäktige är positiva. Tack. Ja, Gunnar Göransson, Sverigedemokraterna, också begärt ordet. Varsågod. Ordförande, presidie och ledamöter. Det var bara utav formell karaktär jag tar ordet här, för att det ser ut som det är felskrivning i skrivelsen, tjänsteskrivelsen. Står att saltlösning ska ersättas av ammoniak och jag tror att det ska stå tvärtom där. Det är inte så? Nej. Okej. Okay. Ja, men då är det rätt. Tack för ordet, tack. Ja, det är någon teknisk variant där. Förut har det funnits någon växlade mellan. Från ammoniaken i kylaggregatet till saltlösningen ut. Men nu är det nog. När man har gjutna plattor så är det all ammoniak hela vägen. Så det är en sån teknisk lösning, tror jag. Så att jag kan inte den heller, men det är nog rätt skrivet i alla fall. Ja, ordet är fortfarande fritt. Ingen mer som önskar ordet, är vi då redo att gå till beslut? Svaret är ja. Kan vi då besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja. Svaret är ja. Tackar vi för det. Känner jag mig lite lättad. Jag slipper att lägga ut med de pengarna. Och vi har då redovisning av partistöd. Och det är ju så att vi årligen ska redovisa varje parti till fullmäktige. Enligt kommunens regler för partistöd ska en mottagare av kommunalt partistöd lämna en skriftlig redovisning som visar att partistödet har använts för det ändamål som anges i kommunallagen. Och samtliga partier har lämnat in redovisningar innan den 30/6 2019. Och det har också varit uppe i kommunstyrelsen, och kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att besluta att samtliga partiers redovisningar av partistödet för 2018 godkänns. Kan vi anse att ärendet är föredraget? Svaret är ja. Någon som önskar ordet? Verkar inte vara så. Då går vi till beslut och vi har bara ett förslag till beslut. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag till beslut? Svaret är ja.